Ja, Karin Jämtin, du avgår som Socialdemokraternas partisekreterare. När tog du det här beslutet? Det är någonting som har mognat fram successivt och det, så är det med svåra beslut, att man måste tänka på det en stund. För mig så handlar det om jag har verkligen drivet att vara kvar i det här väldigt utmanande uppdraget. Ett av, jag skulle nästan säga, Sveriges mest utmanande uppdrag i uppåt 4 år till. Och när jag kände att det har jag kanske inte, då är det här en jättebra tid att byta. Vilka andra berättade du detta för innan det blev offentligt? Självklart partiordförande Stefan Löfven. Det är ju den som är det viktigaste att prata med. Och sen måste han hantera vilka andra som ska pratas med. När berättade du det här för Löfven? Oj, jag kommer faktiskt inte ihåg. Det var ett antal veckor sedan. Försökte han övertala dig att stanna kvar, eller hur reagerade han på det här? Vi resonerade fram och tillbaks, men han hade stor respekt för att jag kände att det var dags att byta, att det är rätt läge i mandatperioden, det är mitt i mandatperioden. Så den efterträdare som kommer till nu kommer ha en möjlighet att förbereda valrörelserna, men kommer också ha möjlighet att förbereda kongressen nästa år. Så på så sätt är det rätt tid. Det är klart att han var besviken, och det uttryckte han också, det hade vi samtal om. Men han har stor respekt för beslutet. Så vet du vilka som är kandidater till att bli din efterträdare? Nej, det där hanteras. Det kommer hanteras av partistyrelsen. Så det får vi säkert veta i sinom tid. Man kan vara helt säker på att det blir en kvinna. Vi har ett delat ledarskap. Vi har en manlig partiordförande vid det här tillfället. Och då har vi också en kvinnlig partisekreterare. Och om du själv fick välja, vem skulle du då välja? Oj, vet du vad som härligt det är? Det finns många som jag skulle kunna tänka mig. Och jag tänker inte räkna upp de namnen. Men det känns jättehärligt nu när jag funderar på vilka skulle kunna vara partisekreterare i vårt parti. Då är det flera kompetenta kvinnor av olika åldrar och lite olika bakgrund. Och det känns härligt att vi har jobbat med att utveckla ledarskapet i partiet. Men har du hört några namn? Det pratas om namn såklart, men jag tänker inte prata om dem här. Det är inte min sak överhuvudtaget. Vad krävs det då för att bli en partisekreterare? Vad behöver man för utmaningar, säger du? Jag tror man behöver vara både lugn och drivande. Man behöver kunna sitta ganska still i en båt, men fatta snabba beslut när det blir problem och utmaningar, för det blir det. Man behöver vara målmedveten och veta vad man vill uppnå. Men man behöver också vara en samlande person som kan få vara med hela partiet. Vi är Sveriges största politiska parti utan jämförelse. Vi finns i alla Sveriges kommuner, har nästan 100 000 medlemmar, eller runt omkring 100 000 medlemmar. Och alla de måste känna sig sedda och måste få en möjlighet att vara med. Och den där spindel i nät, en demokratisk spindel i nät-funktion, den är svår. Men det finns flera som har den. Expressens politiska reporter Niklas Svensson har fått till uppgift om att du kommer bli chef på Sida efter det här. Stämmer detta? Jag är riksdagsledamot, det är vad som stämmer. Och har där 2 utskottsuppdrag, och de ska jag ägna mig åt. Så du kommer inte bli chef på Sida? Jag är riksdagsledamot, och det tänker jag ägna mig åt. Så du nekar till, eller säger du ja till frågan? Jag är riksdagsledamot. Och det kommer jag. Jag sitter i utrikesutskottet, som i och för sig är ansvarig för Sida. Men jag sitter också i konstitutionsutskottet som ersättare, båda de två. Så jag ska ägna mig åt att vara riksdagsledamot. Och din titel kommer inte vara chef på Sida? Min titel är att vara riksdagsledamot.